äntligen. Den här veckan röstade Sveriges riksdag för Moderaterna och Kristdemokraternas budget för nästa år. Och det är goda nyheter, för det innebär att vi kan ta tag i många av de problem som Sverige står inför. Det handlar om att det måste löna sig mer att arbeta än att gå på bidrag. Det handlar om att vi kan få ett stopp på den skenande gängkriminaliteten i delar av vårt land. Och det handlar om att fler människor måste få vård i tid. Kort och gott, en budget som är bra för Sverige. Men jag kan inte låta bli att också kommentera den förargade generaldirektören för Arbetsförmedlingens osakliga kritik av budgeten. För han menar att det faktum att Arbetsförmedlingen får minskade anslag nästa år kommer leda till en skenande långtidsarbetslöshet. Det stämmer givetvis inte. Faktum är att Arbetsförmedlingens anslag har ökat dramatiskt de senaste åren. Både när det gäller förvaltningsanslag och programanslag eller anslag till insatser. Detta trots högkonjunkturen. Faktum är att vi avsätter näst högst anslag någonsin till insatser i den här budgeten. Dubbelt så stor budget till insatser som det var i mitt under brinnande finanskris 2009. Och det är trots att vi just nu befinner oss på toppen av en högkonjunktur. Det säger sig självt, det här håller inte. Arbetsförmedlingen måste reformeras, och det skyndsamt. Vi måste få ett stopp på de dyra och ineffektiva insatserna, till exempel extratjänsterna, som man använder sig av idag. De slösar både med människors kompetens och med skattebetalarnas pengar, eftersom de inte leder till jobb. Det här måste vara topp på agendan för kommande alliansregering, som jag hoppas kommer rösta fram inom kort. Vad tycker du? Dela och kommentera gärna. Hejdå!